Kungsgatan är idag en av Stockholms pampigaste och mest ikoniska gator. Gatan är också mycket viktig då den sammanbinder staden i öst-västlig riktning. Idag glömmer man lätt bort hur mycket möda som faktiskt lades ner för att jämna ut denna mycket kuperade del av Stockholms stad. När detta arbete väl utfördes så byggdes en helt ny gata upp. Till och med namnet byttes ut. Den nya gatan skulle självklart leva upp till namnet och bli kungligt. Även fast dagens Kungsgata har liknande sträckning genom staden så skiljer den sig dock väldigt mycket åt dess föregångare, Luthernsgatan. Kungsgatan byggdes som en modern gata för en storstad. Luthersgatan var mer av en gata från en småstad. Kontrasterna mot dagens Kungsgata är enorma, men turligt nog kan vi fortfarande uppleva Kungsgatans föregångare. Detta genom gamla bilder och 3D-animationer. Häng med på min promenad längs med denna Kungsgatans föregångare, Luthernsgatan. Luthernsgatan hade som sagt en helt annan topografi än dagens Kungsgata. Från Stureplan, där Luthernsgatan började, fram till med Norrlandsgatan var det plant. Men från Norrlandsgatan hela vägen fram till med Malmskillnadsgatan lutade gatan uppåt hela vägen. På min rekonstruktion av gatan kan man se att den är cirka 16 meter högre än dagens Kungsgata. Till en början gick det brant uppför, för att sedan plana ut. Men fortfarande gick det uppåt hela vägen till Malmskillnadsgatan, där Luthernsgatan slutade abrupt. Som tidigare nämnt var det denna jordmassa som man schaktade bort för att bygga Kungsgatan. Vår promenad börjar längst ner i backen vid Stureplan. Och det första vi stöter på vår promenad är en man i häst och vagn. Tittar vi lite närmare så kan vi faktiskt känna igen oss. Huset till höger är nämligen samma hus idag. Längre bak ser vi dock en helt annan gata. Här, i korsningen Norrlandsgatan-Luthernsgatan, börjar en brant stigning av den tidigare nämnda backen. Går vi uppför i backen och vänder oss om ser vi också var vi började. Det nybyggda Stureplan. Härifrån ser vi det nyuppförda, pampiga strykjärnshuset samt Hotell Anglais. Endast det förstnämnda överlevde 60-talets rivningsgalenskaper. Vi fortsätter upp i backen och behåller blicken mot Stureplan. Nu har vi tagit oss upp för den första branta biten av Luthernsgatan. Härifrån är det endast en lättare stigning. Vi bör dock börja röra på oss, då pojken med de nyputsade skorna börjar fatta misstanke över vilka vi egentligen är. I rask takt rör vi oss därifrån, från pojken, och ställer oss i hörnet Regeringsgatan-Luthernsgatan och blickar mot Malmskillnadsgatan. Längs med gatan ser vi allehanda typer av affärer. Metallverkstad, tunnbinderi, ved, kol och koks. Nu ser vi för första gången också slutet på Luthernsgatan. Vi går närmare. Endast en liten trapp skiljer oss från högsta punkten av backen där vi finner Malmskillnadsgatan. Notera också plattformen där det finns ett större vedlager. Det är här det södra Kungstornet står idag. Idag kan det också tyckas som att Kungsgatan är normalhöjden i området. Egentligen är det dock Malmskillnadsgatan som är det. Något som även namnet avslöjar, då det är här Norrmalm skiljs åt i två delar. Notera också den byggnad som abrupt avslutar Luthernsgatan här. Ja, kontrasten mot Kungsgatan kan inte bli starkare. Men, ta dig en titt åt vänster. Här gick förut en gata. Vi följer den. Gatan leder mot ett torg, Oxtorget. Låt oss röra oss mot Oxtorget. Här har vi ytterligare några affärer. Lisoljor, en mataffär. Det intressanta med detta torg är att det delvis är kvar och då på sin rätta höjd. Det är bara det att det är lite mer avskuret idag. Det finns inte heller så mycket som minner om detta gamla torg, förutom namnet och möjligtvis denna kullersten som jag fann när jag gick där och kika. Idag dominerar Södra Kungstornet den här platsen och den placerades exakt på affärernas innergård. Kanske kan vi få titta in ifall de tillåter.
Det är exakt här det södra kungstornet kom att placeras, vilket är något som inte bekymrade dessa flickors lek i alla fall. Detta då bilden är från 1885, cirka 40 år innan tornets uppförande. Att man bröt igenom denna jordmassa ansågs väldigt betydelsefullt, detta då det var en del av den så kallade Brunkebergsåsen, en rullstensås som sträcker sig flera mil i nord-sydlig riktning. Något man fram till och med den tidpunkten sedan länge hade velat schakta bort. Av den anledningen placerade man också en skylt på den plats där man trängde igenom det. Den skylten finner man under den bro som byggdes på det ställe och idag går över Kungsgatan.